det kanske du inte vill säga. Bengt-Åke. Vad heter du då? Det vill jag inte säga. Varför det då? Nej. Ha? Det är olagligt att säga det. Olagligt? Ja. Varför är det olagligt? Ha? Varför är det olagligt? Nej, jag vill inte nämna ut. Fan, vilken snygg bil de har. Still you try to make me talk like you would. Your intentions nice, you're improving. For all you know, you're too fine. But I guess it shows that even jewelry that's fake to shine. So shut your mouth now, big boy. I'm just myself, not your toy. It's in my nature to be changing. Now is it so hard to say? You cannot make me to be
Tårna reser sig när man hör det. Så det är inte för att det inte är föräldrarnas jobb. Vad skulle du säga till oss om vi jagar din son på moped? Ja, men om vi jagar, vänta nu lite, jag har inte pratat färdigt. Om vi jagar honom och han drar i kull och slår sig för den, va? Vems fel är det? Det anser vi att det var då. Svarar inte min fråga. Vi tar det med försäkringsbiten.